Det här är konkurrensen. Konkurrensen från rymden, riktad mot den svenska tv-publiken. Det är satellitförmedlade tv-program utifrån. Hur den svenska televisionen ska möta den här hårdnande konkurrensen är frågan i magasinet ikväll. Ja, det surrar av televisionen i rymden ovanför oss, och i Sverige sitter en serie utredningar och försöker få grepp om hur vi ska bete oss i den här nya världen som vi kommer att leva i framtiden. Om detta ska vi tala i magasinet ikväll, och här ska ni också få ett svar på frågan om huruvida de pengar som vi skickar iväg till de nödlidande i Etiopien verkligen kom till nytta. Och så ska ni som vanligt få veta vad som händer i Vagnhärad. Men först alltså televisionen i framtiden. I Lund till exempel så kan man, som ni snart ska få se, titta på 16 olika tv-kanaler. Ska vi möta den konkurrensen med att starta ett nytt fristående svenskt TV3? Eller ska vi låta monopolet ta upp kampen, och i så fall hur då? Det är politikerna som avgör, men vad säger proffsen, de som idag arbetar inom det här företaget? Vi har frågat. Där kör vi. Blir det bättre tv-program när konkurrensen ökar? Ja, det tror jag att det blir. Jag tror att konkurrens leder till bättre prestationer på det här området som på så många andra. Det tror jag absolut. Det är inte ju en alldeles så lätt fråga att svara entydigt på. Va? Jag tror att smalare program tror jag kommer ha en ganska svår möjlighet att kunna konkurrera. Och därigenom tror jag inte heller att de hjälper om de blir mycket bättre. Men däremot om du tar bredare underhållningsprogram, bredare dokumentärer och sånt, så tror jag faktiskt att konkurrensen kan hjälpa till att göra dem bättre. Ja. Tror du att vi får bättre tv-program när konkurrensen ökar? Definitivt. Vi behöver med massor av konkurrens i svensk tv, min uppfattning. Mer än vi har idag alltså? Definitivt. Vi behöver den utländska televisionen, alla kanaler som väller in över oss. Jag tror att det är bra med konkurrens. Man skärper sig lite extra, och bara redan den konkurrens som finns mellan Rapport och Aktuellt upplever jag som mycket stimulerande. Jag tror att om vi fick ytterligare en hårdare konkurrens skulle det antagligen innebära en stimulans på arbetet. Nej, de enskilda programmen tror jag att det blir bättre. Men det blir fler tv-program, och det är ju ett värde i sig kanske. Men en effekt av konkurrensen inom mediebranschen är ju ofta att man imiterar varandra. Det blir fler likadana program. Hur tycker du att den utländska konkurrensen ska mötas? Ja, man ska inte möta den tror jag med likadana program. Man ska möta den genom att understryka Sveriges Televisions uppgift att vara ett broadcastingföretag som alltså sysslar med att göra levande, mycket ofta direktsändningar utav tv-program. Det är vår egen art förutom det svenska språket. Jag tycker att det är viktigt att man försöker komma på nya programidéer, och att man vågar göra program som kan gå åt helvete eller som kan bli jävligt bra. Att man inte bara hela tiden går någon slags medelväg och säger att det kommer inte bli bra, men det kommer gå i alla fall, det kommer bli okej så att säga. Genom att satsa på nyheter och på sport, det är två saker som jag inte tror att man kan bevaka utomlands ifrån, om jag kan uttrycka det så. Det kommer alltid att finnas ett behov av nyheter sedda med svenska ögon och sport sedda med svenska ögon, och där borde man satsa mer. Hur ska den utländska konkurrensen mötas? Genom att vi gör bättre svenska program, bevakar den svenska kulturen, det ursvenska hos alla. Ja, det kanske kan låta nationalistiskt när jag säger det, men det är inte avsikten. Men jag tror alltså att man måste slå vakt om det som är svensk egenart. Va? Det kommer att följa in en massa utländska program, och då gäller det att hålla emot alltså med svenska program. Och där tror jag också att man måste då slå vakt om svenska egenart, som jag sa. Men man kan inte bara göra svenska program. Vi måste också ha en möjlighet att göra program där man behandlar till exempel kriser ute i världen från svensk synvinkel, så att vi inte bara får andras åsikter som kanske har en speciell vinkel på de programmen. Men det och sådana program tror jag är viktiga, och också barnprogram tror jag har en möjlighet att konkurrera. Ska det göras i de här två befintliga kanalerna, eller behövs det en tredje fristående tv-kanal? Som jag ser det så behövs inte en tredje fristående kanal. Nej, jag tror att det skulle splittra svensk television. Absolut att det behövs ett fristående tv-bolag i Sverige. Det nuvarande monopolet tycker jag skulle
försvinna kort och gott. Behövs det något svenskt TV3? Jag tycker inte det. Det är bättre att vi gör de här två kanalerna bra och bjuder på fina program. Ja, 10 kända TV-ansikten utfrågade av Barbro Hård. Men vi nöjde oss inte med de här 10 utan vi frågade totalt 100 TV-medarbetare. Och så här blev svaren. Första frågan löd så här. Får tittarna bättre TV-program om konkurrensen ökar? 61 av de 100 svarade ja. Tittarna får bättre program om konkurrensen ökar. 39 svarade nej. Andra frågan löd så här. Hur ska den utländska konkurrensen mötas? Svaren varierade självklart, men här är några typiska bland de 100 vi fick. Fler program av svenskar, om Sverige för svenskar. Bättre egenproduktioner. Mer pengar, personal och bättre tekniska resurser. Fler regionala, gärna lokala TV-program. Svensk reklam-TV. Fler direktsändningar. Högre licenser. Fler unga människor in i TV-huset. Tredje frågan löd. Behövs ett svenskt TV3? Nej, svarade 67 av 100 TV-anställda. Ja, vi behöver en tredje kanal, svarade 33%. Ja, så säger 100 TV-medarbetare. Vad säger då chefen själv, Sam Nilsson, som just nu sitter i Norrköping med en förkylning? I Norrköping har han idag invigt en tillbyggnad av TV-huset där nere och är med oss alltså nu på TV-länk. Hur svarar du sen på frågan, får tittarna bättre tv-program om konkurrensen ökar? Ja, det är ju för sig ingen självklarhet att det blir bättre program. Vad tror du? Man måste komma ihåg en sak som jag tycker att den här frågeomgången bortser lite grann ifrån. Och det är att bra program, det kostar pengar, mycket pengar. Och ska vi kunna i ett litet land som Sverige erbjuda ett riktigt alternativ till den här utländska programmen som nu kommer i stor mängd in i Sverige, så tror jag att vi behöver kraftsamla oss och se till att de här resurserna utnyttjas på bästa möjliga sätt. Så man får det här kraftfulla alternativet. Och det går inte att splittra dem. Ja. Och dessutom, jag menar, man måste komma ihåg, i dagens läge är det faktiskt så att bara för att vi ska kunna upprätthålla motsvarande nivå på vår programverksamhet som vi har idag, så behöver man höja mottagaravgifterna faktiskt med 150 kronor. Bara för att ligga kvar på den här nivån. Och det är det nya läget vi ska börja konkurrera. Det är ganska tufft det. Vi ska återkomma till finansieringen. Men hur ska man då möta den utländska konkurrensen, menar du? Det är alltså den andra frågan i den här enkäten. Jag tycker att de här svaren som de övriga medarbetarna har gett är ganska entydiga och riktiga. Vi ska i första hand möta det med att göra mera svenska program. Öka den svenska dramatiken, mera svensk underhållning och så vidare. Mera serieproduktioner av det slaget, mer barnprogram. Vi ska ta vara på det stoff som finns ute i landet, i de lokala och regionala sändningarna. Vi ska också se till, vilket är mycket viktigt, att vi alltid köper det bästa ifrån omvärlden och översätter det till svenska och gör det tillgängligt för vår publik. Och dessutom bör vi naturligtvis se till att vi sänder också på de tider som våra konkurrenter sänder. Och det gör vi ju inte idag. Och också här så överensstämmer ju dina svar ganska väl med dina medarbetares. Hur är det då på den tredje frågan? Behövs det ett svenskt från Sveriges Television fristående TV3? Ja, det finns ju någon som hävdar det. Men jag måste ju se det här utifrån den uppgift vi har. Och i ett läge när vi konstaterar att vi har mindre och mindre pengar för varje år. Successivt har fått en urholkning av ekonomin. Och vi i ett läge där konkurrenssituationen ökar mycket kraftigt och de här greppen ifrån vår sida verkligen är nödvändiga att sätta in, då är det väldigt tragiskt att behöva splittra resurserna ytterligare. Jag tror vi får 3 fattighus istället för de nuvarande 2. Så och det kan inte vara bra ur vare sig tittarnas synpunkt eller kulturpolitiskt sett. Ditt svar är nej till ett fristående TV3. Men är det inte lite märkligt att så många, 2/3 av TV-medarbetarna här menar att konkurrens är bra för att skärpa kreativitet och effektivitet. Men samtidigt säger ungefär 2/3 att något fristående nytt TV-bolag, det behövs inte. Ja, jag tror inte det här är så lundigt. För det första har vi ju arbetat. Vi arbetar ju i ett konkurrenssystem redan nu.
Det är en konkurrens, en reell konkurrens framförallt mellan nyhetsredaktionerna inom det nuvarande kanalsystemet. Dessutom är det någonting vi får här framöver, så är det ju en oerhört kraftigt ökad konkurrens. Vi kommer att ha mellan 20 och 30 ytterligare kanaler att konkurrera emot i fortsättningen. Och det är kanske det vi ska titta på nu ett ögonblick innan vi diskuterar vidare här, som hur framtiden kan komma att se ut för oss tv-tittare. Och sen får väl var och en bestämma om man tycker att det är en lockande framtid eller en hotande framtid. I Lund kan man alltså redan nu titta på 16 olika tv-kanaler. Och Lennart Anebäck åkte hem till familjen Henriksson i Lund. Det här är familjen Henriksson i Lund. De kan idag se mest tv i hela landet. Fullt i klass med vad amerikanska tv-tittare har att välja på. Familjen Henriksson bor i ett villaområde där kabel-tv nu byggs ut. Här liksom på andra håll har också de som inte velat ha kabel-tv tvingats vara med. Det har skett genom majoritetsbeslut bland de boende. Det började för 2 år sedan med att det stora bostadsområdet Klostergården fick kabel-tv. Sedan dess har nya områden kopplats in varje månad. Idag kan 10 000 familjer, nästan hälften av Lund, se på det utbud som kabel-tv erbjuder. I Lund är det Televerket som står för utbyggnaden och man har satsat hårt på att till årets slut få med hela stan på att titta på vad satelliterna har att erbjuda. I Lund kan man idag se på upp till 16 kanaler inklusive de svenska. På sjukhusets tak sitter 2 stora paraboler som blivit ett nytt blickfång för hela stan. Och via dem tas sändningar från Tyskland och Danmark in. Och via 2 markparaboler plockas satellitprogrammen ner. Familjen Henriksson och de andra Lundafamiljerna får betala 200 kronor i anslutningsavgift och får därefter betala 50 kronor i månaden för samtliga kanaler. Vi tittar på nu är Sverige program 1 och sen har vi naturligtvis program 2 på Sveriges TV och här får vi in Danmarks rikskanal, alltså Danmark kanal 1. Sedan något år tillbaka existerar också ett Danmark 2, en halvprivat kanal som vi ser här. Sändningarna har inte börjat för kvällen ännu, men det kommer så småningom. Den kanal av satellitsändningar som jag tror är populärast här nere är Sky Channel, som jag strax ska få in. Och den ligger här. Den sänder under stor del av dagen rockmusik, men avlöser senare av blandad underhållning, långfilmer, serier, äventyrsserier, komediserier och annat. Den innehåller också en hel del reklaminslag mellan de olika sändningspassen. Ska vi höra med de andra familjemedlemmarna? Vilka program? Vi kan ju titta vidare sen. Vilket program tittar du mest på? Ja, Sky Channel och Music Box. Jaha, hur mycket tittar du? På mest på kvällarna. Lite på eftermiddagen när jag kommer från skolan. Kan du titta på tv fast om du har läxor och sådär, eller? Ja. Du gör det samtidigt? Ja. Det går bra. Som de flesta andra skolungdomar med kabel-tv hemma sätter Kalle på Sky Channel eller Music Box så fort han kommer hem. Bland skolungdomen i de här områdena är det vanligt att läxorna klaras av framför tvn. De här programmen vill man inte missa.
Och vad som händer i Lund bekräftas av alla andra undersökningar. Sky Channel och Music Box når en förkrossande majoritet av ungdomstittarna. Svensk TV hävdar sig inte alls i den konkurrensen. Svensk TV har inte mycket att titta på. Det är ju massa Dallas och sånt de ser ändå. Men det är ju sak samma Dallas och Dynasty och sånt. Men annars det är det ju ingenting med en Rapport och sånt. Och det tycker jag inte är något. Men vad skulle svensk TV kunna göra för att vara bättre då? Jag tycker de skulle sända mer filmer. Som på vinterhalvåret när man är mycket hemma och sånt. Då är det liksom ingenting att titta på. Det var mer actionfilmer. Ja, lite mer så. Biljakter. Allt sånt. Långfilmer och sånt. Karatefilmer. Ska vi titta lite vidare vad ni har? Ja. Vi har ett program som heter Sportscreen eller Screensport. Är det bra? Ja, det sänder över hela... Ja, jag får ta om det där. Screensport sänder nog publikvänliga sporter. Gärna lite våldsamma sporter. Ja, fotboll är kanske den lindrigaste av dem. Men de sänder mycket med hård skidåkning, störtlopp, motorsport. Som jag personligen är intresserad av. Och publikfriande sporter överhuvudtaget. Jag tycker det är fantastiskt. Ja, de innehåller mycket våldsam boxning. Amerikansk fotboll och sånt. Ja. Där har vi ett exempel på en tysk tv-station. Just ikväll är de atmosfäriska förhållarna så väldigt dåliga så att man knappt kan urskilja bilden överhuvudtaget. Kvaliteten är ungefär densamma på samtliga tyska kanaler. Kanske program 1 sänder med en starkare sändare så den har vi bättre utbyte av, men ikväll är det verkligen dåligt. Där har vi en annan tysk kanal. Men som ni ser så kan man inte se på den. Nu inte titta på ryssen, bara så blind. Ja. Du får alltså betala för... Det är kanaler som ni inte kan titta på då, eller? Det får vi göra. Men vi har ju faktiskt möjlighet att se på Tyskland då och då. Kanske 50-60% av den sammanlagda tiden så har vi väl en rätt så bra bild i alla fall. Ja, det kan man väl säga att vi har. Och jag ska försöka leta upp Ryssland här. Och de sänder just nu en väldigt lång serie om Lenin. Det är 2 timmars avsnitt som sänds i många avsnitt och den hade säkert varit väldigt intressant att följa om man hade kunnat behärska språket. Det här ser vi just Lenin sittande vid sitt skrivbord. Så att egentligen de här 16 kanalerna, det är, om man räknar bort de tyska som ni bara kan se ibland och den ryska så är det ju, det är klart det är rätt många i alla fall. Det är rätt många i alla fall, det är ju 10-12 stycken i alla fall som ni kan se. Så har vi den franska kanalen. Ja, så har vi en fransk-belgisk satellit. Jag tycker inte jag lider av den reklam som sänds heller utan den kan ofta vara rätt så trevligt ihopkommen. Den ska ju säljas så den lägger de ju ner ansträngningar på att fabricera också. Men det är större ibland när det kommer mitt i avsnittet. Ja, men man vet ju, man har ju tiderna när reklamen kommer in. Ja. Tittar ni mera på tv än förr? Ja, det gör vi. Jag gör det nu. Och jag med ni. Ja, vi tittar nu mer på tv. Ja, det gör vi. Vad är det som, hur ser en normal tv-kväll ut? Är det sporten då som rullar på? Nej, det är det säkerligen inte här. Jag tittar gärna på sport. Jag också. Ja. Jag är på sport. Men det händer ju att vi sitter vid olika apparater ja. Så att vi kan alltså välja det här mellan. Blir det konflikter? De kan man ju undgå på det här sättet genom att vi väljer olika apparater. Så det är väl rätt så problemfritt. Just det där att utbudet är så stort så att vi inte kan enas om det utan då särar vi på oss. Men det räcker med 2 apparater? Ja, det gör det. Plus en bandspelare kanske som man kan registrera 3. Om det faller i samma tid och det inte är lämpligt för oss, vi har ju ofta kvällarna upptagna så kan vi ju se det sen.
Men jag tycker att vi har vunnit en ökad frihet, en helt annan kontakt med världen i stort. Det är ett sätt att resa faktiskt, på ett bekvämt sätt att se på TV. Mm. Jag är intresserad av naturvetenskap, det sänds mycket fina sådana på Tyskland. När man väl kan se dem så är det väldigt roligt. Mm. Det är ju ett problem med tiden överhuvudtaget. Men man frestas gärna slå på TV när det finns så mycket att titta på. Men den får inte dominera ens tillvaro. Men jag tycker inte att den gör det i högre grad än innan vi fick de här möjligheterna. Du sa förut att här behöver man aldrig ha tråkigt för att det finns alltid TV att titta på. Ja, det finns det. Man kan alltså inte säga någon kväll att ikväll finns det inget utbud alls. Men det måste finnas rimligtvis inom de här 16 kanalerna någonting som är värt att säga. Och, ni är med andra ord väldigt nöjda med kabeln. Ja, jag tycker att för den lilla merkostnad man får betala så tycker jag att vi har haft god nytta och nöje och glädje av det. Ja, Sam, vore det inte trevligt att ha dig så här hemma i din egen tv-soffa? Ja, det vore det säkert. Men det vore ännu trevligare om jag visste att jag kunde bjuda ett ordentligt alternativ till allt det här. Ett kvalitativt svenskt alternativ. Vi ska väl säga att redan till nästa årsskifte så kan 500 000 svenskar se det som man, eller svenska hushåll, se det som man idag ser i Lund. Och om 4-5 år så räknar man med att det här ska nå hela 3 miljoner hushåll. Och nu vet man, Sam, genom Sveriges Radios egna publikundersökningar att ungdomen som har det här utbudet idag, de väljer att använda mer än hälften av sin tv-tid till att titta på satellitprogram och alltså väljer bort Sveriges Television. Håller svensk tv redan på att tappa greppet om framtidstittarna? Nej, jag tror inte det. För det första måste man komma ihåg att mycket av det här tittandet ligger på de tiderna inte vi sänder. Det är därför viktigt också att vi får en utökad sändningstid. Och sen är det klart att vi får dra vissa slutsatser av detta, de här kunskaperna vi lär oss nu. Men i alla de här fallen så handlar det då om vad vi vill sätta emot, och det kostar pengar ytterst, och det är då en kulturpolitisk fråga som inte politikerna har tagit ställning till än. Det här har vi tjatat om ett antal år, så det är ju ingen nyhet. Har man underskattat satellitrisken? Nej, jag tror att man inte har tagit det riktigt på allvar än. Man har underskattat den? Ja, även långt inne i vårt eget företag. Mm. Om vi tittar lite grovt på de närmaste årens konkurrens för Sveriges Television så kan den komma att se ut så här. Alltså dels de existerande, ska jag säga, populärsatelliterna Musicbox och Sky Channel. Möjligen och troligen kompletterade med ytterligare någon brittisk tv-satellit. Och dels de mer exklusiva satelliterna från Frankrike, Tyskland och Sovjet. Och dels vad som kommer, privata skandinaviska satelliter, reklamfinansierade. Och till sist också en tänkbar satellitkanal som Televerket kommer att hyra ut till hugade svenska bolag. Dock ej från start finansierat, sannolikt med reklam, eftersom det ju strider mot svensk lag ännu så länge. Och mot detta, Sam, så vill du sätta betal-tv som ska fungera ungefär på det här sättet, att den här lådan som ni ser på mitt bord, den får man hyra för 130 kronor i månaden, och sen kan man då se ett extra program distribuerat av Sveriges Television. Först vill jag sätta 2 bra kanaler, och det hoppas jag då att vi ska kunna gå igång med och genomföra en förändring av kanalstrukturen. Sen behöver vi dessutom, för att inte vi ska förlora de här programmen, ha möjligheter att agera även med ett betal-tv-system. Och som också i förlängningen har den innebörden att det ska kunna stimulera en ökning av svensk produktion. I den här konstruktionen så är idrottsrörelsen med, filmbranschen är med, och trots den optimism som du inte minst har visat så är det många som tvivlar på att det här någonsin kommer att bli av. Ja, tvivlarna har funnits där hela tiden, men utvecklingen tror jag kommer. Är din förhoppning mindre idag än den var för ett år sedan? Nej. Ska vi titta på de olika alternativen, eller några kanske också där förenklade alternativ för den framtida svenska televisionen. Man kan säga att det första förslaget är att man bibehåller Sveriges Television men delar upp det i en rikskanal, alltså en distriktskanal och en Stockholmskanal. Och det är, enligt vad magasinet erfar idag, den modell som kommer att skrivas in i det nya avtalet mellan Sveriges Radio och staten. I det andra alternativet så har man fortfarande ett sammanhållet Sveriges Television.
men kompletterar med den här betal-tvn där alltså tittarna får betala en dryg hundralapp för sitt extra program om de vill ha det. Den tredje tanken det är ett bibehållet Sveriges Television men i konkurrens med ett fristående TV3. Och den sista tanken det är att man helt enkelt splittrar de två svenska TV-bolagen idag och gör skapar två konkurrerande TV-bolag där. Din kommentar till de här olika modellerna? Ja, vi utesluter den sista. Jag tror att alla tv-bolag mår väl av att ha två kanaler. Det tycker jag också är en av bristerna i diskussionerna till den här kanal 3-modellen. Men bortsett från det så är jag naturligtvis anhängare av den första modellen. Där man har då den här nya kanalstrukturen i kombination med ett betal-tv-system. Men sen måste man ju se till att det här är finansierat och det är ju grundfrågan. Som tyvärr inte riktigt har belyst i det här programmet än. Och detta återkommer du ständigt till. Ja, det är det fundamentala. Det är det som alla har glömt bort. Det finns väl olika tolkningar av hur man kan finansiera och vilka möjligheter det finns. Jan Berg sitter här i studion, informationschef på Industriförbundet och en stark förespråkare både för tv-reklam och ett nytt TV3 utanför Sveriges Radio. Vad säger du Jan om de här fyra modellerna? Ja. Jag tycker att det vi kunde vara överens om är väl att vi behöver i den här internationella konkurrensen se till att vi får ett så bra svenskt tv-utbud totalt sett som möjligt. Va? Och det är klart att Sam Nilsson företräder det här företaget, Sveriges Television eller Sveriges nuvarande television kan vi väl säga. Och det är klart att du ska förespråka föra dess talan, det är naturligt. Men jag tycker vi måste ju se det lite vidare här och koppla in tanken på konkurrens som många av medarbetarna här i huset ju var väldigt positiva till. Och som vi har exempel från en rad andra länder att det är ett mycket bra sätt att få ett bättre nationellt utbud. Men vad hjälper det Jan om det som Sam Nilsson säger att det finns inte pengar? Ja men där har han ju fel. För att han räknar då inte in på något vis möjligheterna att reklamfinansiera en tredje kanal som ju är naturligtvis själva förutsättningen för det. Va? Alltså licensfinansierat som idag Sveriges Television, och reklamfinansierat TV3. Precis. Sam, ja? Ja, jag vill bara fråga hur Jan då tänker kompensera oss för de här 150 miljonerna som vi inte ens har idag. Jo. Du sitter ju med i Riksradions styrelse och är ju väl förtrogen med de här problemen. Jo, men poängen Sam är ju då att då kan ju uppdraget i Sveriges Television ändras och blir ett annat än idag. För att det är mindre vi ska producera? Ni kan koncentrera er på att göra en kanal av det slag som ni nu ska göra två som ska, för att ni ska upprätthålla en slags lite halvkonstlad intern konkurrens. Eller hur? Med det. Om ni gör en bra kanal och koncentrerar den andra på att göra repriser, göra kanske smalare program, göra den lite mer åt utbildningshållet eller en profilering av den här typen som skissades här, så måste ni ju kunna rationalisera och pola resurser i väldigt hög. Men får jag komma in här? Ja. Jag vet ju mycket väl att är det något företag som är genomrationaliserat som Sveriges Television, Riksradion har en bra bit på vägen här. Jag vill komma tillbaka till den här huvudfrågeställningen. På vilket sätt skulle det här leda till att vi ökar det svenska utbudet av egenproducerade program? Vi gör alltså vi ska alltså ha mindre pengar i vad du säger och istället så ska då den andra kanalen utnyttja vissa reklam. Vi får ju totalt sett en större finansiering för det svenska TV-budet om man kopplar in reklampengarna. Om man då tillför reklampengarna. Ja. Jag tillför reklampengarna och då blir ju mer pengar. Får jag sticka in en fråga till dig Sam? Idag i Svenska Dagbladet så sägs det att licensen, mottagaravgiften, ska höjas med 60-70 kronor. Vad säger du om det tillskottet? Ja, det är ju ungefär hälften, eller en tredjedel vad vi behöver för att bara ha nuvarande nivå. Det är det här handlar om. Och anta då att man till exempel, om man är då anhängare utav av reklam och så vidare. Bara gör det tankeexperimentet att de pengarna skulle kunna utnyttjas i den nationella televisionen nu. Vi skulle kunna få ut en enorm effekt utav detta för att öka just den svenska produktionen. Och se till att vi hade det här utbudet som de här familjen i Lund efterlyste på tider som inte vi sänder. Och program som inte vi idag har råd och möjlighet. Men finns det inte ett egenvärde Sam i konkurrens i den meningen? Att det skärper till kreativitet och effektivitet i företag. Det har du ju från en rad av medarbetarna här. Jo, men vi är inte alls motståndare till konkurrens. Men jag tycker vi bortser från en sak. Är det någonting vi får så är det konkurrens. Okej, ska vi gå vid? Förlåt, ingen konkurrens på svenska. Nu vill jag bryta er. Med ditt sätt att resa. Nej, men
Och konkurrensen, jag kan se många, till exempel lägga ut produktioner på produktionsbolag och sådär så att kreativiteten får blomma. Det är vi oerhört för. Men det är att, så att säga, få fram de totala resurserna som behövs i samhället som helhet, i en liten nation som Sverige, för att öka det svenska kulturutbudet, teaterutbudet, serieunderhållning och så vidare. Ni kan som sakkunniga ge argument, men det är till sist politikerna i det här landet som bestämmer. Och den politiska bilden tycks vara i stark gungning just nu. Man kan säga att Moderaterna säger ja till reklam och de säger ja till ett fristående TV3. Folkpartiet säger också numera ja till reklam och ja till ett fristående TV3. Centern har hittills sagt nej till reklam, men det är möjligt att en förändring inom Centerpartiet är på gång. Och VPK säger klart nej både till reklam och till TV3. Och var står då Socialdemokraterna? Ja, där har man ju ett kongressbeslut som... Där man sagt nej till tv-reklam. Men samtidigt så har nu både LO-chefen, flera tunga förbundsordföranden och några socialdemokratiska politiker börjat svänga i reklamfrågan. Och en medlem i Socialdemokratiska partiets mediegrupp, Christer Hederström, han har öppet gått ut och föreslagit att socialdemokrater och folkpartister ska se upp en gemensam lösning som innebär en reklamfinansierad TV3 i konkurrens med Sveriges Television. Hur bedömer Sam, hur bedömer Jan den här förändringen i den politiska bilden? Sam? Ja, jag vill för det första inte göra Christer Hederström till någon stor medieprofet. Jag tror att Socialdemokraterna är på väg att lösa det här problemet så gjorde så, därför att man ser alltså den ekonomiska situationen hur det ser ut. Jag tror alltså på en svängning i reklam-tv-frågan för senare där. Jo, där håller jag helt med Sam, och det är väl klart att medvetenheten om att vi måste ge svenska företag samma möjligheter som utländska konkurrenter att göra reklam för sina grejer, den är väl nu ganska utbredd. Det är alltså näringslivets intresse, inte frågan om att förbättra televisionen i och för sig, utan näringslivets intresse av att komma in på reklammarknaden. Ja, precis. Så att vi får konkurrera på lika villkor, Volvo och Saab med BMW och Mercedes. Va? Men sen har vi ju frågan om hur vi stoppar in reklamen i svensk television. Och där står det väl nu och väger, och jag tycker att det är väl kanske bra att den diskussionen får fortsätta ha sin gång. Jag ser egentligen inte varför den här frågan om en fristående, en extra kanal skulle behöva vara särskilt politiskt kontroversiell om när man har hunnit tänkt igenom den på alla håll och kanter. Får jag avsluta med fem korta frågor där jag hoppas få mycket korta svar ifrån er två. Och det första är, kommer Sverige, tror ni, efter den socialdemokratiska partikongressen 1987 och valet 1988, kommer vi då att ha tv-reklam i det här landet? Samt har vi ju redan. Ja, det kommer vi att ha. I varje fall beslut om det. Vilket är viktigast, menar ni? Är det att få en fristående TV3? Viktigast antingen att vi får eller att slåss emot i samsfall. Att vi får fristående TV3 eller att vi får reklam i TV? Sam? Att vi får en television som kan bjuda på det här nationella alternativet. Och sen är finansieringsfrågan nästa fråga, så att säga. Mm. Ja. Det är viktigt att vi får tv-reklam, men det är också viktigt att vi använder tv-reklamen som finansiering på ett intelligent och bra sätt. En fråga som Sam redan har delvis besvarat. Har betal-tv-tanken egentligen inte redan havererat? Så? Nej, och den kommer att vara oerhört väsentlig, inte minst om man ska kunna förverkliga det här projektet med Telex. Jag tycker att Sveriges Television ska fortsätta koncentrera sig på att vara en bra och ännu bättre licensfinansierad public service-kanal och inte trassla till sin egen... Men tror du, oavsett vad du tror, eller vad du anser om tanken, tror du att den har havererat? Jag tror det. Och det sist, är konkurrens från ett nytt bolag nödvändigt för att öka kreativitet och effektivitet inom Sveriges Television? Ni har väl i och för sig berört det, men vad säger Sam? Konkurrens är alltid viktig och... Den välkomnar vi, men jag tror att den kreativa krafterna finns ute i samhället. Vi kan alltså utnyttja produktionsbolag och liknande och nå exakt samma effekt. Det viktiga är pengarna. Men en större öppenhet utåt än idag, menar du? Självklart. Och Jan? Konkurrens är viktig, och konkurrens åstadkommer vi bäst genom att skapa ett alternativ till Sveriges Television inom landet. Tack båda två för att ni trots varsin förkylning kunde komma till de här två olika tv-studierna. Tack så mycket. Ja, nu ska vi göra ett våldsamt kast och ta upp en av de frågor som engagerade oss som allra mest under 1985, nämligen hjälpen till de svältande i Etiopien. Det var en fråga som grep svenska folket. Utöver den officiella hjälpen som vi sände ner så samlade vi in i snitt 50 kronor från varje svenskt hushåll och sände ner som hjälp. Och hur blev då den
hjälpen. Ja, Ragnar Hedlund som den gången skildrade katastrofen i flera reportage i TV. Han har nu återvänt till Etiopien och här är hans svar på frågan om hur effektiv vår hjälp blev. Jag var här för lite drygt ett år sedan i Bati, Wollo-provinsen. Då var det här ett av Etiopiens största hungerläger. Då fanns 30 000 människor på den här platsen. Idag är lägret utrymt och tomt. Det har fyllt sin uppgift. Totalt 230 000 människor strömmade igenom och fick hjälp. Den här bilden är tagen på samma plats. I november 84, när krisen var som värst. Då gick det åt ett långtradarlass mat per dag att hålla alla människor vid liv. Nu har Etiopien fått nytt hopp. Landet har fått regn. För mig var det en befriande känsla att se skillnaden. Människorna har flyttat tillbaka till sina byar igen. Med en seg livsvilja har de börjat om på nytt. De har fått en första skörd av sorgum, deras viktigaste föda. Och nu planerar de för framtiden. Så här års är det bröllopens och husbyggandets tid. Det är ett gott tecken att det byggs nya hus, att livet går vidare. För varje år blir det allt svårare att få tag i husvirke. Landets skogar är skövlade. Öknarna vandrar söderut. Det här är människor som ständigt lever på marginalerna. Nu äter de i alla fall av sin egen mat igen. Och det är en stor sak. Så länge den nu räcker. Den här familjen var nära att dö under torkan. Ahmed Seradji och hans familj var svårt sjuka när de kom till Röda Korslägret i Bati. Utan hjälpen där och utan insamlingarna som gjordes världen runt skulle de inte ha levat idag. Ändå var Ahmed Seradji ingen fattig bonde. Han hade kor, får, kameler och åsnor. Men djuren dog av torkan. Hur länge ska människor kunna fortsätta att leva i de här trakterna av Afrika? De har ett ständigt svälthot över sig. Den etiopiske bondens liv är ett evigt kretslopp. Runt, runt driver han sina oxar för att de ska trampa ut kornen ur axeln. På samma sätt går säsonger och årstider runt. Det är inte mycket han kan göra för att påverka sin situation. Inte ens under ett normalt år är den här landsdelen, Wollo-provinsen, självförsörjande med mat. Befolkningen har ökat. Också under gynnsamma förhållanden måste man få hjälp med mat utifrån. Ahmed Seradji har redan fått in sin skörd. Hans matförråd förvaras i ett jordhål i backen, inhägnat bakom taggiga buskar för att hålla husdjuren borta. Det är djupt som en brunn och ingångshålet är trångt. Därför måste han alltid ha sin son med sig till hjälp. Där nere finns plats för 2 ton säd. Men i år finns det bara lite längst ner på botten. Mycket måste han dessutom spara till utsäde för nästa sådd.
I framtiden tänker jag stanna här och fortsätta att odla jorden, säger Ahmed. Bara jag får råd att skaffa en dragoxe till så att jag kan fortsätta och plöja mina åkrar. Trots allt som de här människorna har gått igenom är de beredda att börja om från början. Det är inte många som har klarat sig så bra som Ahmeds familj. De flesta har förlorat en eller flera familjemedlemmar i Batilägret. De här bilderna är från hösten 1984, vid mitt förra besök i Bati. Då dog i genomsnitt 120 människor varje natt. Det provisoriska bårhuset var fyllt av döda kroppar. Den största yrkesgruppen i lägret var dödgrävarna som oupphörligt grävde nya gravar. Nu har vi hungerkatastrofens facit. Nära 8000 människor ligger begravda i kullarna i utkanten av lägret. 2/3 av dem är barn. De som överlevde reste hem. De som hade anhöriga och hem att resa till. Det hade inte de här barnen. De är ensamma kvar i lägret. De är föräldralösa och nu väntar de på att någon ska ta hand om dem. De har förlorat allt. De har gjort en egen sång om torkan. Om grödan dör kan den växa upp igen nästa år. Om du har en skuld kan du betala den i framtiden. Men om en människa dör kommer hon aldrig tillbaka. Just nu finns alltså mat, men det kan bli massvält igen i Etiopien. Ja, om inte det fattas snabba beslut, framförallt av de stora givarländerna i väst, om att skicka de kvantiteter som behövs och att göra det nu, så tror jag att redan i april, maj, kanske juni, så får vi problem. Men det förfaller ju då som om Etiopien håller på att bli en slags permanent problem. Kommer de att vara beroende av föda utifrån? Jag tror att vi får räkna med åtminstone de närmaste 5 åren, kanske 10 åren. Därför att om man ser på vad som skulle behövas och vad som finns i landet under ett normalår, så fattas det någonstans mellan 15-20%. Och sen har vi den här förfärliga nedslitningen av marken i många områden och den här väldiga fattigdomen. Plus den snabba folkökningen. Och det här tillsammans gör att det kommer att ta tid att få ordning på det. Ja, Ragnar Hedlund har varit i Etiopien på uppdrag av Barnjournalen i TV1 och av Röda Korset. Han kommer att återkomma i Barnjournalen nu på lördag med ytterligare reportage från Etiopien. Efter ett dramatiskt veckoslut då vagnherrar fick uppleva sin allra första husockupation, så har nu livet återgått till det normala. Husockupationen var över redan efter 1,5 dygn och ungdomarna de protesterade bland annat mot fritidsgårdens urusla öppettider. Men de fick ett positivt gensvar från kommunen och nu återstår att se när förbättringen kommer. Nu till dagens nyhet från Vagnhärad denna gnistrande vinterdag. Idag fick gummorna komma ut till vårsäsongens allra första möte. Röda Korset i Vagnhärad har 243 medlemmar. Föreningen firar i år sitt 40-årsjubileum. Till februaris symöte samlas Agnes och Linnea, Tekla och Elvira, Agda och Hanna och Astrid och Ester och Anna och Ingegärd och Margit och lilla Sanna hemma hos Karin. Blott Sverige svenska tanter har.
Och det var dagens rapport om livet i Vagnhärad och så ett par utlandstelegram innan vi slutar. Åtalet mot solidaritetsledaren Lech Wałęsa lades ner idag sedan Wałęsa förklarat att han inte avsett att förtala den polska regeringen, vilket åtalet alltså skulle ha gällt. Och så Israel. Den sovjetiske regimkritiken Anatolij Sjtjaranskij kom tidigare ikväll till Tel Avivs flygplats där han möttes av tusentals människor med den israeliska statsledningen i spetsen. Sjtjaranskij utväxlades i morse i Berlin. Han har suttit fängslad i 9 år, dömd för spionage mot sitt nekande. Och så har vi vädret till sist. I fjällen blir det blåsigt med snöbyar. Resten av landet får uppehåll. Och i mellersta Sverige blir det soligt, i allmänhet mellan 0 och 5 minusgrader. Och därmed så säger vi tack för oss för idag. Magasinet ser ni tisdagar, onsdagar, torsdagar klockan 22 här i TV2. God afton.